höra att det susar. Ja. Ja. Hade du mycket andra ting lagrat i källaren här bortsett från? Ja, jag hade nog så mycket lagrat så jag är lite spänd på vad de har fått upp och inte. Så det måste jag bara pröva att få översikt över nu då. Så då får jag rydda upp först och göra så får jag binda ner när pumpen kommer och den får tömt för vatten här. Ja. Bildene så vi jo, de så ut til å være berget enn noen du tenker som du håper har overlevd. Det jeg mest spent på er faktisk en dåpskjol, en gammel dåpskjol, fordi at jeg vet ikke hva til hylle jeg hadde den i, så den, det er det første jeg skal sjekke. Ja. Som bestemor mi til og med brukte, så ja, det er jeg spent på.